Jo, jag har alltid vidare väl nökter här. Att det går inte väl som det görs nu. Hur checkar du fjärden om det? Det var nog sånt jag boja i början. Men det var ju kallt så jo. Det var väckligt, det var så hämtligt. Det var motor det alltså. Men det var inte så redan allt. Men tid låt dig lukka som främst från början. Ja, men så mitt av malen och ta fick du det här kappen från Australien. Kan vara det som hänt jag då? Ja, jag vet inte själv alltså. Vi har ångat haft gå mer och det är ångat ver till Arne Bat nere och så. Men jag vet inte, vi missar kanske center där halvan där tempo blir för sjukt eller. Jag vet inte, men det kör lugga höjt det ha. Men främst från början, har varit näka till att vänta? Nej, slett inte. Vi har alltid varit 18 för enda sporten. Det blir väl det vanliga. Så det gav oss en drejka att vara framför. Men tycker du väl nökter, Peter? Ja, absolut. Absolut, vet du.